I helgen planerar partiet Nyans att hänga upp dockor av L-ledaren Johan Persson och SD-ledaren Jimmy Åkesson, som en protest mot att koranbränningar tillåts i Sverige. För flera medier beskriver Persson planerna som uttryck för en separatism som enligt honom växer sig allt starkare i Sverige. Tråkigt att vi har ett samhällsklimat där extremister agerar för att skapa otrygghet, säger Persson till GP, och beskriver samtidigt det hela som konstigt. Nyans partiledare Mikael Yüksel har för DN motiverat aktionen med att partiet vill fördöma koranbränningar.